Den här podden sponsrar av Dixter Fresh. Och i slutet av programmet kommer du höra Shutdown med Amanda Winberg i spellistan med de bästa nya låtarna och de hetaste artisterna. Noel Flike. Sara Larsson. Nej men humor. Nej, jag tänker inte ens försöka mig på det där faktiskt. Det är lite frans. Sara Larsson. Noel Flike. Sara Larsson. Försöker säga Noel Flike i fransk. Noel Flick. Ja. Det kör. Okej, I see you. Hur är läget? Jag känner nu att min hype börjar dippa lite. Jag ringde dig för några minuter sedan och var jättespeedad. Men nu har klockan slagit 9 på morgonen. Ja. Jag har alltså sovit i 2 timmar i natt. Yay. Och nu känner jag att jag börjar bli trött. Ja. Faktiskt. Jag sitter i skolan och spelar in. Och det känns ganska jobbigt att sitta i ett av grupprummen där det är så här glas. Så att jag vet inte om det går förbi folk. För jag sitter med ryggen emot. Men det har du gjort tidigare. Ja, men förut kunde jag liksom gömma mig bakom en vägg så att folk inte såg in. Men nu är det liksom... Okej, nu är det exposed. Japp, och där var det någon som gick in i ett annat rum. Men det är lugnt. Jag har inte heller sovit så jättemycket. Jag fastnade och kollade på... Vet du vem Nardwuar är? Ja, jag älskar honom. Gud vad sjukt, jag tittade på alla hans intervjuer förra veckan. Ja, alltså... Så att jag har kollat på hans intervjuer. Och inte bara det, utan jag har liksom YouTubeat alla låtar på alla de där plattorna. Det är det jag har gjort. Okej. För er som inte vet vem Nardwuar är, så är det rätt nu. Nardwuar. Han intervjuar då massa kända rappare. Och det är ju mest rappare. Enbart rappare skulle jag vilja säga. Nej, det är några som är lite... Okej, Sorry till exempel. Jag har inte kollat dem. Men typ till exempel när han intervjuar ASAP-gänget. Så är det ju... Alltså jag kan knappt räkna hur många gånger folk säger What? How did you know about that? What? How did you find out about that? Han vet verkligen vad han snackar om och han har gjort sin research. Och då brukar han då ge de man intervjuar en vinylplatta av någonting de tycker om. Ja, exakt. Och du har alltså kollat upp alla de där? Japp. Vad var favoriten då? Favoriten var nog en låt som heter Baby med, vad fan hette de nu än? Vem gav han den till? Aziz Ansari. Så det är inte bara rappare utan det är ju komiker. Men däremot så gav han en asnygg affisch till trummisen från The Roots som heter Questlove med Bobby Taylor and the Vancouvers. Så att de har suttit och lyssnat på i natt. Och de är bra, de är riktigt bra. Vi kan lägga till att han är ju ganska... Alltså hur ska man beskriva honom? Han är väldigt... Han är intensiv och han är... Lite awkward. Ja, verkligen. Alltså till exempel, nu tar jag ASAP-intervjun återigen bara för att det är ett bra exempel. Det är ganska många i den gruppen. Och sen så ska han så här, ta en bild typ, eller jag vet inte vad han gör. Och så ställer han sig och posar med tummen upp i över 1 minut. Ja, men och det är hans slutgrej, han gör det varje gång. De får ju fnatt. Ja. De är så här, vad fan händer? Och gulligaste intervjun är med Drake. Jag tycker om honom. Gud vad kul att du säger det. Det känns som att vi ofta gör samma saker. Så här synkar på sådär sätt. Ja, det är så tokigt kan det bli. Ja, vet du vad jag satt upp och gjorde då? Nej. Jag kollade på Ex on the Beach. Just det. Det gjorde jag med. Eller jag gjorde det igår. Gud, det kommer ju vara mitt guilty pleasure. Skojar inte. Men vi kanske ska säga det att vi fick, för det har inte kommit en premiär utan vi fick en liten förhandsvisning. Exakt. Till årets säsong av Ex on the Beach. Ja. Vi fick då se första avsnittet. Och det blir spännande. Det är lite... Alltså om man väl har börjat kolla så kan man inte sluta. Jag kände det. Jag brukar inte vara ett jättefan av Ex on the Beach. Jag har till exempel sett den brittiska versionen av Ex on the Beach. Men när man väl börjar kolla så finns det ingen stopp. Alltså jag vill ju se
andra avsnittet omedelbart efter men jag hade sett klart första. Jag blir lite irriterad för att, eller alltså det kommer premiäras nu på måndag 28. Så vi måste ju vänta på kanal 5. Men då kommer vi behöva vänta längre än så för att kolla på andra avsnittet. Ja, det är lite tråkigt. Dagen efter eller någonting. Eller hur? Får muta dem. Skicka till. Nej, men jag tänkte på en sak angående karaktärerna som är med. Ja. Jag tror det är officiellt vilka som är med nu. Ja, det jag gick in på Instagrams också. Ja, för under namnen, jag vet inte om det är någon ny grej, men under namnen så står det ju, istället för ålder och sånt där fjanteri som ingen bryr sig om, så står det istället deras Instagram-namn. Och så gick jag in på dem och så stod det då att deltagare i Ex on the Beach 2016. Så att jag antar att det är ute. Men de flesta, speciellt tjejerna, går all in för att vara okänsliga. Ja, jag vet. Förstår du hur jag tänker? Att det ska vara så här... Ja, men så här, jag bryr mig inte. Alltså jag har så här, hjärta av sten. Jag är ice cold bitch. Jag är stoneheart. Lite den feelingen får jag. Och det känns som att det är någon ny grej. Och jag tänkte dra en parallell här mellan min goda vän Evin, som är krönikör för Metro. Hon skrev då att på internationella kvinnodagen så skrev hon en krönika om coola tjejer. Och att man oftast vill spela den här obrydda, tuffa bruden som inte bryr sig så mycket. För att om en kille ska såra en så kan han inte göra det om man inte bryr sig. Exakt. Så att, han kunde inte komma ikväll. Inte bryr vi av mig om det. Ja, han svarar inte på 3 sms. Fan, inte bryr mig av väl om det. Okej, men han vill ses nu 2:00. Ja, kan väl göra, för jag är en sån här skön tjej. Att man beter sig på samma sätt som de här fuckboy-killarna. Som är väldigt kända. Och på det sättet, det blir väldigt ofeministiskt egentligen, för att då har man ju sagt att det är okej att ni behandlar oss så här. Att jag kommer inte vara känslig och uttrycka mina känslor för hur jag känner om det här, utan jag tänker spela tillbaka. Alltså, jag vet inte om det är ofeministiskt eller inte, men jag menar riktigt, könar du ett visst beteende nu? Absolut. Du gör det? Ja, alltså jag menar på att den här fuckboy-grejen som de även nämner i Ex on the Beach, den här fuckboy-grejen är ju då att inte bry sig om tjejen speciellt mycket. Man hör av sig lite när man vill. Man är en player. Man är en oskön player. Och att vara en player 2016 känns ju inte så jävla fräscht. Men då har vi tjejer alltså kommit på det är liksom eran utveckling till, nu fattar jag att det är då har vi tjejer kommit, evolution vet jag inte skulle säga. Nej, men då har vi tjejer kommit på att vi kan istället spela dem tillbaka på samma sätt. Men då gör man ju undermedvetet så att killarnas beteende blir accepterat istället för att call them the fuck out. Alltså när jag läste den krönikan och kollade på Ex on the Beach, så kände jag igen mig så mycket. För att jag också så här vill att vara den här tuffa tjejen som inte bryr sig om killen inte är av sig. Men när man deep down, alltså man blir jättekrossad. Förstår du? Alltså jag hade nog också gått in i programmet och bara, nej alltså jag är cool tjej, jag bryr mig inte. Men alltså mitt ex hade kommit in i det här programmet. Oj. Det är ju en sjuk programidé. Och det är det som gör det så, alltså det jag gillar är att så här, det är inte så här, och den som stannar kvar längst får en resa till Miami. Alltså typ, fattar du vad jag menar? Men vad är poängen med programmet? Nej, men du vinner ju inte någonting, utan det är bara liksom, det är liksom bara essensen av drama och allt som är. Det är så jävla... Det är så coolt att det är folk som ställer upp på det här, för det första. Men jag tror inte att de visste att det var Ex on the Beach. Nej, men jag tror faktiskt inte det heller. Jag tror inte det, för att de blir jättechockade. Eller är det skådespeleri? Nej. Jag tror att de flesta är bara så här, wow, partyprogram i Karibien, jag skriver på. Och sen när man har skrivit på, då är det för sent. Ja, men det är en kille som var med förra säsongen. Han är ju den skönaste. Ja. Gud, jag tycker verkligen om honom. Där har vi en fuckboy, absolut. Men han smusslar inte med att han är fuckboy.
Ja, fast han är ju, men jag tror inte att han är så mycket av han vill vara en fuckboy. Jag tror att han är likadan som de tjejerna du nyss beskrev. För att han är ju väldigt så här gosig och så. Och sen så går det inte så himla bra. Då ska han koppla på fuckboy. Bara, I don't give a fuck. Nej, men det jag menar att han har ju en energi. Eller han säger det rakt ut. Han skrymslar inte med att han vill. Vad är det för ord jag kommer på? Skrymslar. Ja. Det är nytt. Han undangömmer inte att han alltså det hade varit befriande. Jag hade velat se en tjej. För att alla killar är såhär Mac mode. Det hade varit befriande att se en tjej som kommer in. För det är väl det jag tycker att han gör. Vet han? Ordinator eller någonting. Att kommer in och bara, jag ska knulla sönder. Det är därför jag är här. För så säger i princip alla killar. Men alla tjejer ska ju vara såhär, nej alltså, jag kommer hit för att alltså, jag kanske ligger men inte på första kvällen. Why the fuck not? Jag håller med dig. Men alltså killarna, det är helt okej. Det är tydligen helt accepterat att killarna säger det rakt ut. Och det anses till och med vara en härlig grej att säga. Ja, alltså grejen att jag kan inte riktigt prata mer om Ex on the Beach. För att jag vill bara kolla på andra avsnittet nu. jag undrar vem sex som kommer. Ja, och om ni som vill kolla på det här första avsnittet som kommer, så har det premiär 28 mars på kanal 5. Det är faktiskt värt att kolla på. Det är ju det på riktigt. Jag faller alltid för de där jävlarna. Så jag blir alltid så. Det är den. Du är hemma i Sverige nu i alla fall. Jag är hemma i Sverige och jag vet inte om det känns skönt eller inte. Beroende på hur länge du ska vara hemma. Hur länge ska du vara hemma? Det kan ju vara en faktor. Typ 3 dagar. Att då kanske inte är alls skönt. Då är det väl bara men jag känner även att jag vet inte, alltså jag fick bara brutal ångest när jag kom hem igår. Jag fick dödsångest när jag landade i Stockholm. Det kändes inte alls bra. Det kändes inte alls bra på något sätt. Jag vet inte varför. Men jag känner så ju oftare jag åker bort och ju mer jag kommer hem. Liksom, den här känslan av att vara lättad över att komma hem infinner sig inte lika ofta längre som ni gjorde förut. Nu kan jag nästan känna den känslan när jag landar i LA. Och vad tycker du om det? Det är väl kul på något sätt. Det är väl skönt för att jag verkligen börjar tycka om LA. Ja, det är ju skönt att du börjar tycka om LA. Ja, och sen så, vad fan, Sverige hemma kommer alltid vara hemma. Det är inget som kan förändra det. Men det känns som att jag kan inte sätta ord på det faktiskt. Det är bara en känsla som gnager i mig att så här, jag vill bort härifrån. Det känns inte riktigt som att det är hemma, fast det känns inte riktigt som att komma hem. Jag vet, det är jättesvårt att förklara, och det här kanske bara är en engångsgrej för att jag har 5 miljarder saker som jag måste ta tag i. Och att komma hem påminner mig om det. Kanske mörkt nog att min mamma påminner mig om det. Jag älskar min mamma, men hon är väldigt duktig på att tjata och på att ja men typ, jag vet inte. Det kanske bara är nästa kapitel. Jag vet, ja kanske. Vad känner du om livet? Jag känner som så att det är lite sol idag, vilket jag uppskattar. Att jag bara vill bli färdig med skolan. Och bara kunna göra det jag vill. Jag pallar inte vakna upp längre och vara trött. Jag orkar inte det. Och det handlar inte om att så här, men du sover för lite eller någonting. Utan nej, det gör faktiskt inte det. Utan så här, om jag vaknar till någonting som jag har ledsnat på totalt. Då är man ju inte pigg. Om man ska göra något roligt. Om jag vet med mig så här, imorgon ska jag göra något roligt. Då vaknar jag ju pigg. Alltså då behöver jag inte ens ställa klockan, för då vaknar jag. Ja, jag förstår vad du menar. Men det har bara varit en lång period av att vakna trött och vara irriterad, och det händer en massa skit i världen och allting är bara bajs. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår verkligen vad du menar. Men samtidigt, alltså om allt bara hade varit roligt hela tiden, hade man uppskattat det som faktiskt var kul då. Jag har en teori om att man hade kunnat göra det nämligen. Vänta.
Om det bara är en själv som gör det, menar du, eller? Alltså inte någon annan i världen typ. Nej, men alltså vadå? Om man bara gjorde saker man trivdes med och tyckte var asroliga hela tiden. Varför ska jag göra någonting som är tråkigt för? Livet är skitkort. Varför ska jag sitta och plugga någonting jag inte tycker är kul? Nej, det vill jag inte göra. Det vill jag inte göra. Och vet du vad? Det där är så himla sant. Plus att tänk så här. Om jag är den enda som gör grejer som bara är roligt, då kan jag ändå kolla på folk som jag ser uppenbarligen har det tråkigt och bara, ja, det är kul. Alltså då kan man ju liksom greppa konceptet om att någonting är tråkigt. Fast man så här, ja, det är otroligt privilegium att kunna göra det, menar jag. Ja. Tänk dig filosoferna, de gamla grekerna som bara gick runt i vita särker och chillade och tänkte på livet hela dagarna. Alltså det är så jag vill leva. Och sjunga lite också. Alltså exakt, alltså så som jag hade kunnat tänka mig leva. Argentina, sitta på landsbygden, käka lite mat, sitta på en veranda i en liten gungstol typ. Ja. Ja, har jag sagt det här tidigare i podden? Det kanske inte har. Nej, men vi upplever ju då livet väldigt olikt i olika delar av världen. Alltså i västvärlden anser vi att om livet ska vara så här riktigt värt att leva, då ska det vara intensivt. Det ska vara höga berg och djupa dalar. Man ska vara ultraledsen och våran themesång i livet är typ, jag ska följa dig genom en låten. För att den är så här hetsig. Fast man följer lyckan genom eld och vatten, över land och hav. Ja, men vi tycker alltså, ju mer intensivare det är, ju bättre det är. Medan i andra delar av världen, där just det här självförverkligande stadiet kanske inte är riktigt det där än. Det kanske det är, men där anser man att harmonin är det absolut viktigaste och att man ska leva livet i harmoni. Det ska bara vara. Ja, vad känner du då? Men jag har faktiskt börjat att tycka om den idén. När jag tänker efter. Vad fan ska jag hålla på med högt och lågt för? Det är bara det är bara jobbigt. Det är bara jobbigt. Aj. Vad gjorde du nu? Berätta. Jag tog av mig min jacka. Och då blev det så här statisk elektricitet i mina hörlurar så att det bara smällde till i mina öron. Oj, vad sjukt. Det gjorde svinont. Stackars dig. Nej, men jag förstår vad du menar det här med att leva i harmoni. Jag tror att jag är mer en sån människa också. Eller att det är så här, när man är så här, det skulle vara kul. Vad fan, det händer ingenting i mitt liv. Och sen så när det händer massa grejer så blir man så här bara, när får man ta det lugnt? Mm. Hur gick Ellen? Det gick relativt bra med tanke på att jag ville spy upp mina inälvor. Varför ville du spy dem? För att jag var så jävla nervös. Vad tror du? Jag kan tänka mig. Träffade du Ellen eller? Nej, typ inte. Det var väldigt snabbt. Jag hälsade på henne på scenen. Och sen hälsade vi lite snabbt efter uppträdandet. Ja. Men det var det. Det var bara det alltså. Men det var så sjukt. Alltså jag gick verkligen runt och var så glad hela dagen. Jag gick runt och tittade på de här tavlorna som är uppsatta överallt i byggnaden med Ellen och Obama, Ellen och Beyoncé, Ellen och Leonardo DiCaprio. Och försökte suga in all energi att jag var där. Och jag bara slängde mig i soffan och skrek, jag är på Ellen, jag är på Ellen. Gjorde du det? Ja, och folk jag var med var ju så här, haha, du vet. Jag är på Ellen. Nej, men det var otroligt. Det var så sjukt. Jag älskar Ellen. Alltså jag älskar henne. Och så var jag där. Hon kramade mig. Alltså vet du hur sjukt det kändes när hon bara, and next up is an 18-year-old. Alltså presenterade mig på hennes show. Gud, det är så sjukt. Det var otroligt kul. Jag blev ledsen bara att jag inte träffade Zendaya. För hon var gäst. Han smyger iväg innan jag hann säga hur mycket jag älskar henne. Ja. Men vet du vad? Det kan du säga nu. Kör. I just want to say one thing if you listen to this. You are a real inspiration and a very strong, beautiful, young, intelligent woman that I look up to
And you deserve all the success that will ever come your way. I love you, Zendaya. I love you, Zendaya. Men så då, vad bra. Ja, bra. Då har vi det avklarat. Då behöver inte du känna att det var jobbigt. Men då kanske man säger, om man kollar på 5:an typ så här klockan 10 på morgonen, nej typ så här 1 på eftermiddagen, om typ så här 2,5 år, då kanske det kommer ett avsnitt med Ellen där du är med. Ja. Fattar vad sjukt. Eller vad menar du? Nej, men för att de spelar, det är alltid massa rewinds. Ja, så man kan ju annars bara gå in helt enkelt på internet som de flesta gör. Jag gillar tanken att sitta och kolla på. Jag slår bara på tvn lite casual så här, om något år. Jag ser även fram emot att vara med där och sitta i soffan. Ja. Det hade varit otroligt. Okej, jag kan ju då avslöja en annan grej. Jag ska vara med på Jimmy Fallon. Va? Gud, vilken rolig reaktion. Vad glad jag blev när du reagerade sådär. Shit, jag älskar Jimmy Fallon så jävla mycket. Ja, han är tung. Alltså, nej, men jag älskar honom betydligt mycket mer än Ellen. Alltså betydligt mycket mer. Är det så? Ja! Ja, där ska jag vara med i alla fall. Du kommer få träffa The Roots. Ja, det är så fett. Det är så jävla fett. De är ju riktigt coola alltså. Ja, för er som inte vet det så är det alltså Husbandet. Som också är ett stort jävla hiphopband som är så jävla tunga. Och deras musik, de är otroligt duktiga. Deras musik borde man checka om man inte har hört. För att de är verkligen. Bust it, lottie dottie. Who likes to party like Slick Rick? Ja, det är helt otroligt. Och där ska du göra så att får inte sitta i någon soffa där heller, eller? Nej. Alltså vad är det för jävla skit? Men det jag tänkte på som även... Alltså jag tänkte på det när Zendaya var med på Ellen. Att hon har ju också kommit ut med en ny låt precis. Men den marknadsförs inte genom att hon är med och sjunger överallt. Utan hon sitter och pratar om den. Ja, men det är väl så man gör med filmer. Alla gör med sina filmer. Ja, men hon är ju för fan en artist. Ja, hon kanske inte kan sjunga så bra live. Jag tror det är det som är grejen. Ja. Jag tycker alltså att det är otroligt kul att jag får vara med på en sån show och sjunga. Och sen kommer jag tillbaka när folk verkligen... För varför ska jag sitta där och bara... Hello you guys, no one know who I am. But I'm just gonna sit here and just talk a little to Jimmy. Ellen dansar lite galet och bara... So you're from Sweden, right? Ja, verkligen. Do you have polar bears? Allt de där jävla isbjörnarna. De ska vara med i varenda avsnitt, tycker du? Ja, men det är bara... Jag tycker bara att det är så jävla typiskt amerikanare. Ja, men jag hör dig. Att vara så... Do you ride on polar bears or what? Att du bara tror att... Men jag kan se framför mig att Ellen bara...
Sweden, what about the polar bears? What about IKEA? Do you love IKEA? How often are you in IKEA? Come on, tell me. Så det kanske var bra att du bara kunde så här, eller så är man en variant att hon sitter i sin fåtölj och ställer frågor medan du uppträder. Ja. Jag ska svara genom att sjunga då, menar du? Nej, du ska inte svara på hennes frågor. Du ska bara ni ska försöka överrösta. Hon försöker liksom ställa frågor. Det är jättekonstigt. Hon är liksom så här: so, polar bears, what about them? Och du bara, I would never alltså, men då måste hon ju skrika. Jag vet. Det är obehagligt att tänka sig Ellen stå och skrika. Men det är ju det man vill få fram. Att du liksom så här, det ska inte vara planerat att du ska stå och sänka, utan men jag kan se framför mig att hon bara snatch. Ja, men exakt. Alltså att hon är såhär, sit down in my fucking chair. Ja, 100%. Och så kommer en vakt bakom dig, tejsar dig i arslet. Och tejpa fast mig. Nacken. Tejpa fast mig, ja. Ja, men det går bra nu, det går bra. Ja, alltså jag ser ju så otroligt mycket fram emot checken som kommer komma in nästa år. Jag ser verkligen fram emot det. Den ska bli så himla mysig. Men den ska bli så härlig att öppna. Det ska bli så härligt. Är det din present? En skön present bara? Ja, men en present från mig till mig typ. Ja, nej, men fan vad kul. Fan vad kul. Ja, men kul. Men det är kul. Ska vi ta och snacka om Amanda Winberg? Ja, du tycker hon är otroligt snygg. Ja, det tycker jag. Oj, jag har lite kåthet i rösten. Är det nej, det här? Slut, nej, verkligen inte. Det är bara så här, det tycker jag. Du öppnar starkt. Ja, det är absolut. Nej, men hon är otroligt vacker. Inte bara det. Hon har en fantastisk röst. Ja, man ska inte liksom bortse från... Nej, jag vet inte fan vad jag säger. Jag förstår vad du menar. Att vi bara ska prata om att hon är snygg. Det är ju väldigt nedvärderande när hon är så fantastiskt duktig också. Ja, men hon är snygg också. Men hon är väldigt duktig. Jag visste bara att du tycker det. Det var därför jag sa så. Varför visste du det? För Ludvig sa det. Varför sa han det till dig? Jag vet inte. Kolla, det är det här som är konstigt. Det är så här, vänta, jag kan säga vad som helst till honom. Jag skulle bara kunna säga jag tycker om, alltså gröna äpplen är fett skarrigt liksom. Jag gillar inte gröna äpplen. Och då sitter du och han och tisstasslar om det. Ja, vi tisstasslar alltid om dig. Vi tisstasslar om alla. Men det finns ju ingen jag pratar så mycket skit med som med Ludvig. Han är min bästa vän, vad förväntar du dig? Men det spelar ju ingen roll om jag tycker om gröna äpplen eller inte. Men att Men det är också någon sån här sjuk grej. För att vi pratade om henne. Jag vet inte hur vi kom in på det. Om att du tyckte hon var snygg. Vi pratade om det förra veckan. Och nu så är hennes låt en del av Diggs the Fresh som vi sponsrade av det här avsnittet. Jajamän. Det är såna fantastiska coincidences hela tiden. Säger man så? Ja, coincidences. Alltså... Jag tycker att man får ju en liten engelska lektion när man lyssnar på podden. Hälften är engelska. Vi pratar jag pratar ju åtminstone hälften engelska. Jag vet, och jag försöker ibland. Ja. Jag snackar mycket om polar bears. And talk very much with the Swedish accent. Yeah, very much. Anyways, idag så sponsras vi av Diggs the Fresh. Och veckans Diggs the låt är Shutdown med Amanda Winberg. Och det kanske låter lite bekant för era öron. Det är nämligen för att hon kom ju 2 i Idol i höstas. Och hon är i vår ålder, jag tror 19 år. Och hennes första singel är en klubb/R&B-låt. Som handlar lite om att avfärda killarnas räkningsförsök. Vilket jag backar. Och bara dansa till klubben stänger. Jag kan verkligen känna mig igen i det här. Kan du känna dig igen i det? Jag får inte så mycket räkningsförsök av killar. Men jag tror att jag... Men dansar du ens till klubben stänger? Kan du ens dansa? Jag kan dansa. Jag gick på streetdance när jag gick i 3:an. Tro mig, jag kan dansa. Jag var på Walters skiva i måndags. Jag kan dansa. Vänta, skojar du med mig? Skojar du med mig? Det är så här, om jag inte hade varit så jävla lång så hade det inte sett
Alltså då hade jag ju kunnat, alltså då hade det varit mycket coolare. Men jag är alldeles för lång för att Du dansa. kan inte dansa Noel. Det kan jag visst det. Nej. Jo. Följ med ut ikväll då. Följ med ut ikväll, det är Drake-kväll. Det är upp till bevis nu, du förstår ju det själv. Ja, kanske. Förhoppningsvis kanske även till den här låten. Om några veckor. När den har etablerat sig i musikvärlden. Ja, men jag tycker att det är en bra låt. Och den passar henne. Så att det är väl typ det. Så att den låten får ni höra i nu. Eller ja, i slutet av programmet får ni höra låten. Det var det. Vi kan väl bara snacka. Nej förresten, det kommer ta för lång tid. Så vadå? vi har inte nämnt Bryssel eller någonting. Men vill du säga någonting om det? Du får börja med det. Ja, vi säger så här. En liten tanke från mig och Sara och antagligen från alla lyssnare till Bryssel och till alla som har blivit drabbade där och alla drabbades familjer. Och vi tänker på er och hoppas att allting blir bra. Verkligen. Så sjukt. Men tror du att det skulle kunna hända i Sverige? Eller att det skulle kunna göra det är ingen snack om saken. Men tror du att det finns en chans eller en risk snarare? Ja, självklart. Alltså det är så här, rädsla föder rädsla. Så att antingen, alltså det beror på vad du definierar som terrorism. Alltså visst, det som händer där det är ju terrorism. Men det är lika mycket enligt mig terrorism att bränna upp en flyktingförläggning. Verkligen. Så jag skulle säga att det... Preacher boy! Jag skulle säga att det redan har hänt flera gånger i vårt lilla land här. Det är så sant som det är lika sagt. många som har dött. Eller jag vet inte om det är någon som har dött från bränderna. Men det är ju fortfarande en akt av terrorism liksom. Så att... Alltså jag tror att ett tredje världskrig kommer aldrig infinna sig riktigt på det sättet. För att vad definierar vi? Vad skulle kunna definieras som ett tredje världskrig? Är det då att en stor makt går in och krigar? Ja, men det är väl att någon försöker redan ockupera ett annat land, typ Ryssland. Och sen men så det gör de ju. oss. Det har ju redan hänt. Ja. Eller, jag tycker verkligen inte om när folk bagatelliserar det som händer i Bryssel eller Paris genom att säga att det sker överallt i andra länder. Vilket det gör, vilket är otroligt hemskt. Men för att i andra länder så sker det här hela tiden varje dag. Alltså det är krig överallt. Hela tiden. Men räknas inte det som ett världskrig? Förstår du vad jag menar? Ja, men hur mycket har inte USA krigat? Så fort det är något krig, ja då är USA där. Ja, men jag tror bara att det måste vara liksom ett krig. Jag tror att reglerna mellan för världskrig är att... Mellan stormakter. Ja, dels det och sen så första världskriget var ju stort. Andra världskriget var ju större. Så nu behöver vi ett tredje krig som är ännu större. Och det har vi inte fått än. Typ. Jag hoppas inte att det kommer ske under våran livstid. Det kommer det säkert. Hoppas det drabbar våra barn. Må det drabba våra barn. Må det drabba våra barn. Och barnbarn. Helst våra barnbarn. Ja. Fuck de jävlarna. Fuck Ja. dem. Ska vi säga tack och adjö, korven i sjö? Nej, men tack och adjö. Tack och adjö. Vet du vad jag ska göra idag? Vad? Jag ska gå och se Zootopia. Ooh! Jag vill stoltsera med att jag givetvis var bjuden på premiären. Men jag kunde inte gå. Men alltså, den handlar om en liten kanin som vill bli polis. Hon vill ju bli polis, den lilla kaninen. Alltså bara den beskrivningen får att, alltså det smälter inom mig. Först och främst för att vi har kaniner. Och att titta på dem och tänka att så här, men hon vill bli polis. Alltså det är så gulligt. Det är så gulligt. Jag vet. Det gör mig så jävla varm inombords. Ja. Så att, det ska jag göra idag. Hoppas du får en otrolig dag. Lycka till i skolan. Och hoppas alla ni som lyssnar får en otrolig påsk dessutom. Eller Pesach, eller vad ni än firar. Yeah. Jajamän. Tack och adjö. Tack och adjö. Korven är bra.
korven i bröd. I'm a bad bitch, body make you addict. Coast to coast to coast, got the murder Cali. Savage, my body make you average.